Hej och välkomna till dagens webbinar med Huber och mig och Nina där vi ska prata om sandavskiljning. Men först och främst stort välkommen till dig Nina, kul att ha dig här. Tack, jättekul att vara här. Jonna har ju varit min sidekick innan i de här diskussionerna, men Jonna som ni såg förra mötet eller förra webbinariet var ju ganska höggravid och nu har Rut kommit ut, vilket vi är glada för. Och vi är glada att du är här Nina och stort välkommen till oss. Tack, vad är det vi ska göra idag? Vi ska prata om sandavskiljning och jag fick då uppdraget att ta med bordsdekorationen. Och jag hittade den här burken med sandkorn i och tyckte det passade väldigt bra för det är just olika storlekar på sandkorn vi ska prata om idag. Och utöver lite teori om sandavskiljning så kommer vi prata om vad vi tycker är två stycken state of the art lösningar. Absolut, det låter ju jäkligt bra. Bra Nina, du har kommit in här på ett bra sätt att ha koll på bordsdekorationen också, det uppskattar vi. Så nu tycker jag att vi kör igång helt enkelt. Vad är det som gäller? Det gör vi. Och vi kör som tidigare. Om du är inloggad med ett Google-konto så kan du skriva dina frågor direkt i chatten. Och vi försöker fånga frågorna allt eftersom de kommer. Vi tycker om frågor och vill väldigt gärna ha frågor också. Och är du inte inloggad så kan du skicka ett sms till mig på min mobil. Numret står i skärmen. Det är 0709 62 11 26. Och precis som tidigare webbinar så kommer även detta att spelas in och läggas upp på vår YouTube-kanal. John, kan du gå igenom lite om agendan? Absolut, jag var lite sen på att byta bild som ni märkte där, men den kommer ju till slut. Och nästa bild är lite snabbare då. Vi kommer att prata lite om hur det kan se ut i verkligheten, vad består problemet av och vilka utmaningar det innebär. Vi kommer att prata en hel del teori om sandavskiljning som man bör ha med sig för att förstå vilket problem det är vi försöker lösa. Och sen kommer vi då prata om de här state of the art-lösningarna där vi lägger fokus på Hubers RO5 HD och Gritwolf som kanske är lite ny teknik på marknaden. Sandfång och långsamfång har ju funnits länge men vi har liksom utvecklat dem lite grann tycker vi. Så det är planen för idag. Just det. Det ser ut som ett späckat schema. Jag tycker vi kör igång med en gång. Absolut. Och hur kan det se ut i verkligheten då? Jo, men alltså, vi har inläckage i våra ledningar. Vi har ganska långa ledningsnät, vi kan ha gamla betongrör, vi kan ha rotinträngning, vi kan ha rörbrott helt enkelt där sand och jord kommer in i ledningssystemet. Sen har vi de kombinerade systemen, de var ju poppis på 50-, 60-, 70-talet där man blandade avloppsvatten och dagvatten. Och vi har ju alla sett de här dagisbarnen eller förskolebarnen som står med spade ner. Efter spade sand i dagvattenbrunnen. Precis. Där får man ju naturligtvis suga ut då, men någonstans så kommer det ju ner i systemet. Och sen beror det naturligtvis på var man bor någonstans. Bor man i en bergstrakt då har man ju troligen mer grov sand och bor man vid en kusttrakt eller på en strand till och med som vi kommer till då har man väldigt mycket fin sand. Så någonstans har vi de utmaningarna. Och sen har vi ju såna hundägare också som dig Nina. Som mig? Ja. Ja, jag har ju hund. Du har hund och du bor i havet. Ja, stämmer. Och så har hunden varit ner och badat på sandstranden. Ja, då drar han ju in en jäkla massa sand. Absolut. Så han får ju ta sig en omgång i duschen innan han får komma in i huset. Precis, och det är ju så vi lever våra liv. Vattnet är ju ett bra rengöring och transportmedel. Vilket också innebär att den sanden från din hund då landar ju mycket riktigt i avloppssystemet där vi kanske inte vill ha den. Just det. Men vad är då konsekvenserna av sanden? Kommer den verkligen hela vägen till reningsverket? Alltså, till slut så gör den ju det. Och konsekvensen är ju mer sand vi får in desto mer måste vi avskilja. Har vi inte rätt avskiljning så får vi som vi ser här, vi får sand och sedimenteringar i våra bassänger. Och vi får framförallt också ett onödigt slitage på pumpar. Här ser vi en särplockad pump där vi absolut inte får den tätslutande vi vill ha utan det går mer energi för att driva pumpen. Och ni ser också att det är ett litet hål här där sanden till slut har nött hål. Och det hålet det kommer ju aldrig komma på måndag förmiddag när alla är på reningsverket utan det kommer ju alltid på söndag kväll. Det är ju lagen om alls jävlighet som säger att såklart. Det är så. Så är det. Och den sanden som kommer in om vi inte avskiljer den landar det till slut i slammet. Påverkar slitaget i rötkammare, i omrörare, i slamavvattnare. Och gör ju dessutom att slammet blir tyngre. Och därmed kostar det mer att bli av med det. Så att, det är viktigt att bli av med sanden. Och man ska inte heller glömma bort att storleken är alltid viktig. Men framförallt antalet sandkorn är viktigare. Och det är lite som att man får sand i sängen. Det kan vara svårt att hitta det men det ligger där och skaver lite grann. Funkar precis på samma sätt i en processindustri. Sanden i rören gör att det slits lite hela tiden. Och till slut så går det åt skogen då.
Ja, okej. Okay. Ja, men det där ser ju inte alls bra ut, de här bilderna. Det är ju ganska uppenbart att sanden medför underhållskostnader också, förstår jag. Absolut. Kan du utveckla lite kring hur det ser ut med olika sand och hur mycket det kan vara som kommer? Sand är ju sand, tänker man. Och zoomar man ut så finns det ju nominella saker. Vi brukar säga att ungefär 60 liter sand per 1000 kubikmeter vatten. Men det kan också skilja mellan 20 till 200 liter sand. Så det är en ganska brett spann. 60 liter sand motsvarar ungefär 30 milligram per liter. Men det varierar också naturligtvis med 10 till 130. 80-20-regeln tillämplig är också, man säger generellt sett att 20% av sandkornen är mindre än 0,2 mm. Men det är, som vi kommer att se alldeles strax, oerhört individuellt baserat på vilket reningsverk vi tittar på då. Just det. Och hur gör vi då för att avskilja sanden? Ja, det är ju inte så svårt egentligen. Men jag ska göra det komplicerat genom att presentera en teoretisk modell. Sanden behöver lugn och ro. I den här modellen så kommer sand och vatten in från vänster med ett flöde Q. Och det finns några viktiga begrepp att ta med sig i det oluftade fallet då som vi börjar i. Man kan säga att alltså den hastigheten som du kommer in med VF eller V0, det är den så kallade loading raten. Hastigheten på vattnet som du kommer in i sandfånget. Och VS är hastigheten som du tar för partiklarna eller sandkornen att sjunka ner till botten då, alltså sedimentationshastigheten. Vilket beror på sandkornets storlek, dess vikt, dess densitet, om det är skitigt eller ren sand. Vattnets temperatur påverkar också ett helt antal parametrar, men den kan man definiera beroende på olika sandkorn. Det i sin tur gör ju att TR, uppehållstiden, och TS, sjunktiden, beror av varandra. Det vill säga att vi måste ha en längre uppehållstid än sjunktid så att partiklarna hinner sjunka till botten. Men sjunktiden i sin tur beror ju på sjunkhastigheten, det vill säga hur partikeln är utformad. Och någonstans så gäller det också att loading raten i det här fallet måste vara lägre än sjunkhastigheten. Som ni ser på formlerna så definieras loading raten V0 av flödet genom arean, alltså den horisontella ytan som vi har i sandfånget. Och det innebär ju att sandfången lätt blir ganska platskrävande när man vill börja separera fina korn, för då måste man ha en stor area för att få dem separerade helt enkelt. Just det, det låter ju logiskt det du beskriver, men tack. Vad är det som gäller för luftat sandfång då? Ja, men alltså, när vi luftar ett sandfång då bubblar vi luft i botten som gör att vi får en roterande rörelse, och det hjälper ju till att få upp den här sjunkhastigheten som gör att vi får ett större flöde igenom då. Sen kostar det ju luft, alltså luft är ju pengar, det ska ju vara en kompressor och ska tryckas in i vattnet. Men för luftade sandfång så är uppehållstiden betydligt viktigare än själva utformningen i yta då, som sagt. Okej, så du menar att arean styr vilka partiklar vi avskiljer beroende på deras sjunkhastighet? Exakt, sjunkhastighet är ju ett väldigt bra ord, men precis så är det. Och varje reningsverk har ju sin unika sandprofil som man då är viktigt att ha med sig för att förstå hur man ska definiera sitt sandfång då. Och jag tänkte visa en liten bild på hur olika sandkurvor ser ut. I den nedre delen, i den sträckade kurvan här, då ser vi normala kurvor. Där man då säger att den här 80-20-regeln gäller att 20% av sanden är mindre än 0,2. Men de här övre heldragna kurvorna, det visar faktiskt också reningsverk som finns där man har en betydligt mer finkorn i sand. Vilket gör att det är viktigt att förstå hur den påverkar processerna och hur man ska definiera sitt sandfång då. Och till exempel har du ett enkelt reningsverk utan rötkammare, då kanske det inte är lika viktigt, inte lika mycket maskiner som blir slitna med sanden. Men har du ett lite mer avancerat reningsverk med MBBR-anläggningar och rötkammare och så vidare, då kan det få ganska stora konsekvenser om du fortfarande har mycket, om en finkorn i sand kvar i reningsverket då. Just det. Vi har inte fått några frågor på chatten än. Nej. Så det måste ju mena att det du har sagt hittills är ju glasklart. Eller så gick det bara väldigt fort på göteborgska. Men vi får se. Det kan vara så också. Ja. Men vad är då utmaningen med så många små sandkorn? Alltså, de blir ju svårare att avskilja. Sjunkhastigheten blir lägre. Då tar det längre tid för att de blir avskilda. Och vet man inte det här så är det lätt att man ställer fel krav. Och det gäller faktiskt att förstå sin sandprofil för att kunna ställa rätt krav i sin upphandling och sina utmaningar. Ja, okej. Och vad finns det för krav på marknaden och vad innebär de då? Ja, de definieras ju ofta av leverantörerna och vi är säkert en del av det. Men det viktiga är väl att ha med sig skillnaden mellan gräns och intervall. Det finns två standarddefinitioner som maskinerna brukar kunna mäta sig emot. 95% av reduktion sand större än
200 mikrometer. Eller 90% reduktion av sand större eller lika med 200 mikrometer, men mindre än eller lika med 250 mikrometer. Och Nina, vad skulle du säga? Du är ändå fortfarande lite lekman på området, får vi väl säga. Ja. Spontant, vilken känns bäst? Vilken tror du är det rätta? Ja, vill du att jag ska säga Nej, det nu? Nej, du kan hålla tyst om det. Okay. Och det kan ni som är hemma också göra, eller hemma ni på jobbet hoppas jag. Gör en liten notering, eller så jobbar ni hemma. Gör en liten notering om ni tror på A eller B. Och så ser vi om vi har rätt när vi har rätt ut det här, helt enkelt. Mm. Tittar vi då på en normal fördelning av sand in till ett reningsverk så ser den ut ungefär så här. Vi har kornstorleken här, vi har vikten per korn, vi har antal korn och vi får en totalvikt då i det här fallet på 27,4607 för då exakt milligram. Och här ser vi då att varje sandkorn beroende på storleken väger olika mycket, vilket känns också helt logiskt. Och då målar vi upp det på en liten bild så blir det ungefär så här. Det ser ut som en liten atombild nästan, en ganska snygg bild. Med de olika totala summavikterna per klassificering på den här sidan. Tittar vi då på den här första delen där vi säger att vi ska ha 95% reduktion av sand större än 200 mikrometer. Ja, då tittar vi på den här delen som ni ser nu med den röda ramen av sanden. Den väger tillsammans 27,4037 milligram. Vi ska då reducera 95%, vilket innebär att vi ska reducera den till 26,034 milligram. Och för att göra det, ja, då tar vi bort de fem största och tyngsta sandkornen. Och vips så har vi då reducerat 26,31 milligram, vilket är 96%. Vi har till och med överträffat kravet som ställdes i upphandlingen på att vi ska reducera 95%. Gott så! Men vi ser ju också att det finns ganska mycket sand kvar som finns kvar i reningsverket trots att vi har löst kravet. Precis. Och tar vi den andra definitionen då när vi pratar om ett intervall så säger vi att vi vill ha 90% reduktion av sanden som är lika med eller större än 200 mikrometer men samtidigt mindre än eller lika med 250 mikrometer. Och då helt plötsligt är vi nere i det här intervallet. Där vill vi reducera 90% av sanden. Vi mäter fortfarande reduktionen i vikt. Så från då 0,218 mikrogram så ska vi ta bort 0,196 milligram. Förlåt mig, inte mikrogram, milligram. Håll ordning på 10-potensen, annars blir det lätt fel. Och för att göra det så måste vi ta bort ganska mycket sandkorn för att komma upp i den vikten. Och då reducerar vi helt enkelt med 0,2069 i det här fallet för att klara 90% då. Just det. Och då får vi även de här stora sandkornen på köpet. Exakt. Och det beror ju på att de sjunker ju fortare än de små. Och alla sandfång bygger ju på att de här större alla korn ska sjunka ner. Så de får vi här också. Får vi liksom på köpet kan man säga. Och det slutar med att vi får en väldigt, väldigt bra reduktion. I det här fallet hela 99,9%. Och tittar man då på antalet sandkorn så i den här första delen så har vi 26 sandkorn kvar. Och i den andra lite mer snävare restriktionen så har vi 10 sandkorn kvar. Och det är ju en ganska stor skillnad på vilket slitage de här 26 eller de här 10 kommer att göra då. Så Nina, vad var din, får jag lov att säga, lekmannagissning fallet då? Kanske var lite ringat. Jag tycker 95% låter ju helt klart mycket. Men nu när man har hört teorin så förstår man ju att det är det andra alternativet. Ja, och det var väl det jag ville lägga fram någonstans. Och det är ju så att naturligtvis så definierar man ju det som ens utrustning klarar. För de flöden man anger och för att kunna vara med på så många fall som möjligt så försöker man ha så bred spec som möjligt. Och det är ju inget fel på att reducera 95% större än 200 mikrogram, eller mikrometer om det är det du behöver. Ligger du i inlandet, kanske i en bergsarea, då har du ofta lite mer grus eller mer större sand i. Då är det en jättebra lösning. Men ligger du i en annan area där du kanske har mer finkorn i sand så är det viktigt att du vet vad du bedömer då. Och jag tycker det är viktigt. Och som sagt, varje sandkorn räknas. Varje sandkorn räknas. Men nu har du fått köra lite teori en stund. Härligt var det. Nöjd? Jajamän. Ja, det är bra. Se om någon fattar något. Inga frågor. Fortfarande inga frågor. Nej, inga frågor. Nej, attans. Men ska vi titta på några maskiner som kan lösa det här då kanske? Ja, vi gillar ju maskiner. Det är det vi håller på med. Vi kommer att prata om vi har fyra huvudgrupper av maskiner kan vi säga. Vi har först en RO5C. I det här fallet så är det egentligen en sandtvätt i botten här. Vi har en inloppssil och sen en sandtvätt. Där klarar vi upp till 50 liter per sekund och vi klarar att reducera 95% av den här 0,2 mm. Alltså den lite enkla reduktionen. Dessutom då, eftersom det är en kombinerad sandfång och sandtvätt så får vi väldigt, väldigt fin och vältvättad sand med 3% glödförlust.
För det lilla reningsverket passar alldeles utmärkt. Har du lite större krav men inte så gott om plats, lite som en Kivik, ja, då rekommenderar vi en RO5 HD. Vi kombinerar ett luftat och oluftat sandfång och vi löser 90% av det här intervallet, då, alltså den bättre avskiljningen helt enkelt. Då. Just det. Vad har vi mer då? Ja, det har vi har det vi kallar RO5 som är en kombinationsenhet, eller RO6 som är samma sak fast utan inloppssil. Och det är ett klassiskt långsandfång. Går att få både luftat och oluftat. Vi klarar 10-300 liter per sekund på sådana sandfång. Och där kan man då väl dimensionerat klara den här 90% reduktionen av intervallet. Det blir ju lite så då som vi var inne på med oluftade sandfång att det tar ganska mycket plats. Så har du större flöden så får du ha ganska gott om plats i ditt reningsverk. Men fördelen är att du kan bygga flera linjer också. Det vill säga att har du ett varierat flöde, du har kanske 100 liter ena dagen och 400 liter nästa dag. Ja, men bygg då tre linjer av ett mittemellanstort sandfång. Och så kan du öppna och stänga de här så att du hela tiden får en bra separation. Och ingen sedimentation men samtidigt inget genomspolning heller. Ja, just det. Och utöver det så har vi Gritwolf, den coola namnet, den senaste produkten i listan. Där klarar vi mycket, mycket större flöden. Den kan vi montera och monterar vi med fördel i ett befintligt betongsandfång eller om man bygger ett nytt naturligtvis. Och vi klarar 95% av sand större eller lika med 0,75 mikrometer. Så det är ju en nivå vi inte har diskuterat tidigare i storlek då. Ja, just det. Nej, men det låter ju som att vi har många olika lösningar på problemet. Absolut. Och ska vi kika lite närmare på RO5 HD? Tycker jag vi gör. RO5 HD som den är beskriven är en kombinationsenhet med inloppssil. Först och sen ett kombinerat luftat och oluftat sandfång. Då. Och det är vi ganska unika med på marknaden och nöjda med. Mellan de här två sektionerna finns det en uppdämning som jag kommer komma in på alldeles strax. Det är en patenterad konstruktion. Vi har en inbyggd breddning och en inbyggd skum- och fettfång också. Så det är lite av en allt-i-ett-maskin. Vi klarar den här bättre separationen som vi var inne på och vi har... kan leverera den med en integrerad sandtvätt som vi kallar Easy Wash. Jag vet inte, det låter som ett märke på en tvättmaskin, men det är ju typ vad det är. Som också levererar sand då som är också tvättad till en bra glödförlust i alla fall. Då. Jag tänkte att vi skulle kika lite på en liten film. Jag vet att du har ett klipp på, precis, som just förklarar principen. Ja, och det blir ju den luftare principen för det luftade sandfånget helt enkelt. Nu ska vi se om vi får ordning på de här. Det gäller ordning på tekniken. Ja, men det är ju Mac också, det är inte min grej. Jo, men här ser vi luftningen till vänster som bubblar uppåt. Det skapar ju den här rotationsrörelsen där sand och fett får uppåt. När bubblorna brister så faller sanden neråt och då dras emot kanten här. Det vill säga vi ökar ju sjunkhastigheten genom den här roterande rörelsen. Sanden fastnar på sidan här och rasar ner i botten. Och i botten så har vi både i det här fallet och även då i Gritwolf en sandskruv som skruvar bort sanden. Då. Just det. Så att den här roterande rörelsen skapar ju en effektivare sandavskiljning. Då. Och på det sättet som vi har valt att göra på Gritwolf, ska vi bara byta lite bilder här, så har vi gjort så här att jag kan liksom visa principen på den här lilla skissen. Sanden och vattnet kommer in här. I början så har vi den här luftningen som ni precis såg. Det skapar den roterande rörelsen. Sanden fastnar på kanten och rasar ner mot sandskruven. Sen tvingar vi vattnet, inte rakt fram, utan vi tvingar det ner under ett vad kallar vi, hydrodukt här. Det är, ja, det är en vägg. En vägg kan man säga, precis. På ett fint ord, eller på ett bra ord. Vägg för att åka in i en liten tunnel. Ja. Du beskriver det så bra, Nina. Men det gör ju faktiskt att när vattnet kommer in så pass lågt, då får vi ett väldigt låg höjd för det, så att även med låg sjunkhastighet på små partiklar så når de botten och kan då separeras. Sen stiger vattnet upp på sidorna där det stiger upp lugnt och stilla, vilket gör att fettet och även skummet som bildas minimeras. Men när det bildas så håller vi emot det av den här skamborden där vi också har ett fettfång som drar undan det. Vattnet sin sida tvingas under även det och rinner upp över kanten och ut i utloppet. Hela den här lösningen gör att vi får fördelarna av ett luftat sandfång för att få fart på sandavskiljningen och en liten sjunkhöjd för att få en fin avskiljning i nästa steg och på slut får vi en sandavskiljning också. Så de här tre sakerna tillsammans gör att vi får en väldigt, väldigt hög effektivitet i våran sandavskiljning. Ja, just det. Men det var bra förklarat. Tack. Härligt. Och jag har hört att vi har just en RO5 HD i Kivik. Precis. Kivik är ett av Sveriges nyaste reningsverk. Vi var med och projekterade och byggde det. Och där har vi också Hubers membranfilter, vilka är extra känsliga för sand.
Så därför var det väldigt viktigt att man har ett bra sandfång. Sen har ju många säkert varit i Kivik. Det är ju en populär turistbygd. Man kan ju dessutom gå på musteriet. Det är ett fantastiskt trevligt ställe. Men det ligger ju mer, hela byn ligger ju mer eller mindre på stranden. Eller en liten bit upp i alla fall. Vilket gör att det är väldigt, väldigt mycket sand här. För att kunna hantera det då så valde man ju att bygga med den här R5HD och samtidigt hålla nere platsen. Men löser det på ett bra sätt. Och det blev väldigt, väldigt bra och ligger dessutom väldigt, väldigt fint. Ja, just det. Det hade ju varit riktigt kul att åka dit någon gång och se den här fina platsen med reningsverket. Det tycker jag vi ska göra. Och om vi tröttnar på Kivik så kan vi åka till Bodø för övrigt i Norge. Vi har ju en del norska kollegor med också. Som också har en R5HD. Precis. Och det ligger också vid en kust där. Jag tror faktiskt det finns lite strand i Bodø också. Det kanske någon norrman kan hjälpa oss att bena ut. Ja, precis. Men i vart fall kustområden har ju generellt sett mer sand. Och det har vi även där, och där har vi också en R5HD som fungerar alldeles utmärkt. Ja. Och vad har vi att säga om Grit Wolf då? Det är ju ändå ett riktigt bra namn. Ja, jag vet, alltså konstruktören heter ju Wolfgang, så det kan ju vara det att det är, kan hänga ihop där, eller så är det något med varg, jag vet inte riktigt. Nej, ja. Tysk humor tänker jag att det är. Ja. Det är i vart fall vårt senaste tillskott. Egentligen inget konstigt. Lamellseparation eller lamellseparatorer har man haft länge, framförallt på sedimenteringssidan. Vi har väl använt och försökt vrida till lamellösningen på ett bra sätt för att ta bort de nackdelar som normalt finns och kunna skapa en bättre lösning. Vad vi har lyckats med är att vi får en väldigt hög avskiljning av fin sand. Vi får en bra och hög avskiljning av skum och fett. Och vi har en horisontell skruv i botten. Vi gillar ju skruvar, saker som roterar. Det är ju lite våran grej helt enkelt. Jag har förstått det. Men fördelen med det är att du får ett jämnt sandflöde istället för de här sandskraperna som drar vallar med sig och som dessutom lätt glider över då. Så kan du hela tiden köra skruven. Skruven påverkar inte uppehålls eller liksom lugnet i sandfånget som de här skraperna gör då. Ja, just det. Och vad är då poängen med lamellseparation? Ja, nu kommer vi tillbaka till den här teorin med loading rate, alltså inloppshastighet, flöde och area. Och det gäller ju att få så mycket area som möjligt för att få partiklarna sedimentera. Och så låg sjunkhöjd som möjligt. Och när man har lameller så blir det som att varje lamell blir ett eget sandfång. Det vill säga den projekterade ytan då, som ni ser på bilden till höger av lamellen motsvarar arean. Det vill säga att vi får upp väldigt, väldigt mycket area på fortfarande en liten fysisk yta. Och med det sagt så får vi väldigt, väldigt effektiv avskiljning av den minsta sanden. Vilket gör att vi får en helt enkelt en väldigt bra hantering av det. Och, vi har faktiskt en animation på det här. Nu kommer jag av mig lite grann där, men jag kommer tillbaka till spåret igen. Vi har en animation. Och den är riktigt bra, tycker jag i alla fall, som just för att förklara hur Grit Wolf just fungerar. Precis. Ska vi se om vi kan lyckas ta oss dit också. Det är, precis, det, var ju det blir spännande. Igen liksom. Men jag tror att jag är på gång nu när jag hittade rätt knapp här. Ja, men kolla här. Vet du, och här ser man ju då alltså fördelarna med tekniken. Lamelltekniken har jag förstått. Jag skulle säga macktekniken, men fördelarna med lamelltekniken. Helt rätt. Just nu tycker jag inte att det verkar vara fördelar med macktekniken. Nej, men det beror på att det är skit bakom spakarna, tänker jag. Här har vi klassiskt inlopp. Hubegaller med en tvättpress och en ränna. Från inloppet i reningsverket rinner vattnet vidare in i sandfånget. Här har vi kanske ett mer tyskt reningsverk där vi har de här ute. Ofta i Sverige så finns de ju oftare inne, även om det är södra Sverige naturligtvis vanligt med ute. Det här är en Grit Wolf 5. Vi har fem olika lamelldelar. Det börjar med ett luftat sandfång för att få fart på rotationen. I andra änden så har vi det här skum- och fettfånget. Där vi har den här lilla padden som går på ett vajerspel. Den tar den flytande materian och drar den in till fett- och skumkammaren. Och sen drar den tillbaka sig på andra sidan. Vi kommer alldeles strax se att när vi fått in det här så stängs kammaren. Och då sitter det en fett- och skumpump som helt enkelt pumpar bort det här och lägger det antingen i ett separat fettuppsamlingsenhet. Eller så kan man pumpa det in i slamlagret direkt. Fettet funkar väldigt bra i rötkammaren då. Den rörelsen som luftade delen sätter fart på fortsätter genom hela sandfånget. Vilket gör att vatten och sanden flödar i sin rotation genom sandfånget och fastnar ju på de här lamellerna. Då. Det vill säga att det finns väldigt mycket yta för sanden att häfta an till. De här lamellerna är gjorda i polymermaterial som gör att de först är väldigt lätt att fästa vid dem. Samtidigt som det blir lite tyngre vikt så släpper det väldigt, väldigt lätt att rasa ner i kanten och ner till sandskruven. Så vi får väldigt, väldigt mycket yta för sanden att fastna på.
utan att för den saken skulle behöva en större area i footprinten då. I botten då sandskruven, vi har gjort skruvar i 40 år, vi har gjort dem också upp till 40 meter så att vi vet att de här fungerar. Speciella slitinlägg som gör att det fungerar bra över tid. Och det gör också att du får en jämnare matning in i sandpumpen och får inte de här vallarna som kommer med skraporna då. Vi pumpar upp sanden och puttar in den i en sandtvätt, vilket gör att du får en väl fintvättad sand. Max 3% glödförlust och den kan du sedan återanvända till vägbyggen eller till trädgårdsanläggning. Du kanske inte ska lägga den i sandlådan. Men det är ändå ett kretslopp även för sanden då, som kommer tillbaka helt enkelt. Så det här är det fina med det. Det som vi kommer komma till alldeles strax och som jag skulle peka lite på. Det är ju det att det är inget nytt med lamellseparering. Det har man gjort förut. Men vad är det då som är unikt med våran lamellösning jämfört med de som finns på marknaden? Jag tänkte vi skulle gå in på det. Eller andra lösningar på marknaden, andra lösningar, kanske man ska precis. Säga. Jo, men dels då har vi gjort de här i lamellpaket. Och de här paketen har vi gjort i en ganska hanterlig storlek som är 1 meter breda, 1,5 meter djupa och 1,6 meter höga. Det vill säga de är som ungefär det här bordet i hantering. Vi har dessutom gjort ramen rostfritt för att den ska hålla länge. Men vi har gjort lamellerna i det här polypropylenskummet med glasfiber i och en laminerad yta. Vilket gör att de väger väldigt lite men är väldigt hållfasta. Det innebär också att det är lätt att förflytta sandfånget till installationsplatsen utan att det är stort. Och det gör också att en sån här paket väger ungefär 250-200 kilo istället för kanske 1100 kilo som det skulle vägt om vi hade gjort i rostfritt plåt då, som vi gillar. Men ibland finns det nya material att tillgå som vi kanske ska använda då. Mm. Den har 2 ganska enkla lyftöglor och den väger ju ändå 200 kilo så den hänger ju av sin egen vikt i de här listerna. Det vill säga att det är ganska lätt att installera den och det är lätt att demontera den. Och det behöver man kanske göra 1 eller 2 gånger per år för att någonstans ändå tvätta rent. Det kommer ju komma lite fett och det kommer ju säkert komma in någon skit också och måste blåsas bort. Men fördelen är att du kan liksom med ganska enkel kran eller travers lyfta upp dem i sandfånget. De andra enheterna fortsätter att fungera. Om du lyfter upp en av 5 så gör du det på en dag med lite flöde. Kommer inte vara något problem. Du kan blåsa av den ovanpå sandfånget så att det rinner ner och du får skiten ner i vattnet där du vill ha den istället för att du skulle behöva lyfta ut den och ta bort den. Helt enkelt en väldigt, väldigt smidig lösning för underhållet. Det lilla underhållet som ändå blir då. Just det. Jag tycker vi har tagit lamellseparation till en ny nivå helt enkelt. Ha? Om vi får se det själva. Det låter ju hur bra som helst. Ja. Vi har faktiskt fått in en liten fråga här från Jan Stenersen. Härligt. Och då undrar han hur man tar ut sandskruven för utskiftning. Just det. Norskan är inte på topp, jag jobbar på det. Precis, den kommer. Den kommer. Nej, men den är demonterbar, men det man egentligen behöver skifta ut mest är ju de här plastslitinläggen som den går emot. Vi har ett höghållfast material. Mm. Men klart, den dagen du behöver ta ut skruven så måste du tappa ner sandfånget och lyfta ut lamellerna. Men i och med att du inte har något skrapspel eller någonting, klart du inte har skrapspel för en skruv. Men när du lyfter ut lamellerna så är det väldigt enkelt att bara lyfta skruven egentligen rakt upp. Okay. Så det är inte särskilt komplicerat att göra det. Och det är någonting som du kanske behöver göra var 50 år skulle jag säga. Mm. Bra. Jag hoppas Jan att du fick svar på din fråga. Ja. Annars får han ställa frågan igen så ser vi om vi kan komma ett bättre svar. Jan, du kan ju givetvis mejla oss också så kan vi utveckla det. Jag tror faktiskt Absolut. Jag har en liten specialbild på det som vi skulle kunna mejla över så kan vi detaljera den diskussionen då. Ja, men det är bra. Vi löser det. Och sen sa du också att Gritwolf är en ny produkt. Har vi redan fått ut några sådana på marknaden? Ja, men det har vi. Vi presenterade Gritwolf på IFAT i 2018 och då var den precis släppt och jag tror vi hade sålt en. Nu har vi sålt 9 stycken hittills, bland annat i Spanien, Kina, Brasilien, Österrike, USA och Egypten då. Och Egypten är ju känt för att det finns ganska mycket sand där. Den kommer, RO5 HD har funnits några år till, då har vi fått ut ungefär 250 stycken. Mm. 230 stycken, vi ska inte ljuga. Nej, 220 stycken, bara 7 i Norden, rätt ska vara rätt. Men totalt sett så har ju vi sålt över 5000 produkter för sandtvättning och sandavskiljning. Alltså vi har gedigen erfarenhet skulle jag vilja säga av hur man ska
dimensionera, konstruera utrustning för sandavskiljning. Och vi har ju vår Wolfgang Branner då, Grit Wolf om det nu kommer av det, som är en nästor helt enkelt i sandbranschen. Han är med i någon tysk sån sandavskiljningsförening som det finns där. Och det blir inte bättre än när han kan sakerna helt enkelt. Ja, det var ju en imponerande siffra. Jättekul att höra att jag kommit ut så pass många ändå. Absolut. Ja. Vill du ge dig på en sammanfattning? Ja, men det gör vi. Viktigt för er när man funderar på vad man ska göra med sin sand. Vad har ni för sandprofil? Ta sandprov, gör en siktkurva. Gör den vid några olika tillfällen. Det kan ju vara säsongsvariationer för att förstå hur det fungerar. Har ni problem med onödig slitage, får ni hål i rörböjar, får ni läckage i pumphus, men då har ni kanske ett sandproblem som ni behöver ta tag i. Diskutera med en leverantör kring vilken avskiljning ni behöver. Konsulter i alla ära, de är väl kunniga, men likväl så är det viktigt med riktig kunskap och detaljerad kunskap i det här. För det kan vara så små skillnader som påverkar hur effektiviteten blir. Så prata gärna med oss eller någon annan leverantör i branschen för den delen om hur era krav ska kunna hanteras. Ställ rimliga krav. Vi hade en upphandling häromdagen där det skulle vara all sand skulle avskiljas. Det finns inte en seriös leverantör som kan lova att all sand avskiljs. Det räcker att ett sandkorn kommer förbi av någon anledning så har vi lovat fel. Och det skulle jag aldrig våga lova i alla fall. 90-95% av de här intervallerna, det innebär i stort sett att all sand avskiljs. Men all sand, all kommer inte gå att avskilja. Och det löser man inte genom att överdimensionera. För att överdimensionerar du, då får du lätt sedimentation i det. Och då har du byggt en försedimentering istället för en sandavskiljning. Och då får du mycket skitigare sand och måste köpa med fler sandtvättar. Bra för oss, men inte optimalt. Så att hitta rätt dimension och i så fall försök att bygga med flera linjer. Eller tänk att de dagarna du har högt flöde, du kanske kan bredda dig förbi sandfånget. För att den första flaschen har ju troligen kommit då, så då klarar du det utan det. Och slutligen då, tveka inte investera i sandavskiljningen. Du kommer ha igen det på minskat underhåll. Och jag skulle kunna dra en krigshistoria om det där, men nu är tiden slut så vi tar den till nästa sandseminarium helt enkelt. Ja, men precis. Och vi har även fått en fråga som vi svarar på i efterhand också, ja, tänker jag. Ja, gör vi det. Och vi vill väl tacka för oss. Absolut. Och hoppas att ni har lärt er någonting och haft en trevlig stund med oss idag. Nästa webbinarie är den 21 oktober och då kommer vi prata om slamtorkning med Pontus. Mm. Det blir spännande. Jättespännande. Ja. Mm. Vi har fullt av kioskvälta seminarium helt enkelt, allt eftersom, för oss som gillar avlopp. Bra. Jättekul. Tack för idag. Ja, men med det sagt, stort tack och tack Nina. Bra jobbat. Tack.